Hallå allesammans och välkomna ska ni vara till ännu en custom up video här i Minecraft! Och idag ska vi spela Väktarnas Skatt. Jajamän! Eh, och vi har spanat här i ett rum och vi ska se lite här för här har vi ju regler och story Ska vi kika lite på reglerna. Regel 1. Ha inte kul. Okej? Okay. Ta inte sönder något. Gå bara in i creative mode om det blir nödvändigt. Jajamän. Story! Du bestiger ett berg men något har gått galet till och du är en utforskare som söker efter portalen till väktarnas värld. Vi ska söka efter en portal, okej. Okay. Mm. Eh, välkommen till Kastum öppen Ja, skatt. men vi har en checkpoint här. Eh, och vi har start tar vi här. Oh, oj, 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 nu blev det natt också. Ah, här är massa... Blocks. Du föll ner. och nej, jag föll ner i berget. Ha. De just så att man, man behöver inte falla på riktigt utan command block såg Okej okay då, okej okay då. Du hittade den magiska portalen till väktarnas värld. Gå in... Det, okej. Okay. Det gick snabbt. Jag trodde det var själva för Att man skulle leta upp den här portalen. Ah, jag gillar konceptet. Kanske jag ska följa stigen och se vart den går. Nej! Nej, det gör vi inte. Vi går ut hit i regnet. Nej, det gör vi inte. <laughs> Okej, okay, men vi, vi följer... Oj, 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 oj. Vi följer stigen här. Så alltså ska vi se vad som händer. Nämen! Är det inte någon som står här nere? Och står. Ska man gå på den? Välkommen till skogens marknad, ta för dig. Jaså? Grusskogens handel, ta din tid. Golden app. Men Jag har väl inte fått några pengar, eller? Oj, här fick vi vapen. Där fick vi Enderpearl. Golden Apple. Kan man inte tradea dem? Ja, så... men... ooh, okej. Okay. Man skulle tydligen bara gå på dem. Men ska vi ta lite fler äpplen då? Jag vill ha lite med äpplen. Jag menar, flera vapen behöver man väl inte? Kan man inte få mer nu? Jo. Så, det borde räcka. Ta lite mer pearls här för man skulle tydligen... Ja, de fanns i utbudet. Man kanske behöver dem till någonting. Så, det får räcka. Eh, Vad står minus där? Så har, har det tagit på något konto nu eller? Vad är det här? Skeleton heads här. Eller skulls. Ja, så minsann. En båt! Vart då? Uh, du har nu åkt båt till skulle <laughs> Ha! blocks gör allt åt den. Checkpoint. Jajamän, yeah, yeah, vad är det här för någonting? Nämen, nah, är det inte en... Uh... Är det inte en parkour? Oj, det här blir Nu ska vi se. Oh! Ja, det där gick ju för tusan inte. Uh... Sen var det denna här. Det här hoppet. Det var ju något enklare. TP jag in i väktarnas hus. Okej. Vart är vi nu? Väktarnas hus! En steg, ett steg närmare skatten. Ja, min minsann. Oj, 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 oj. Nu ska vi se här. Vi fixar det. Schysst design här. Uh, nu ska vi se. Nu får vi välja håll här. Så nu tog jag det här hållet. Det är en labyrint! Jag vet inte var jag är någonstans. Kan jag vara i någons eh, dolda... vinkel? Jag ah, vet inte. <laughs> Okej, okay, men det var inte det hållet. Då tar vi andra hållet här. Och ska vi kika. Det regnar... Va? va? Det var inte där heller. Då har jag missat någonting. Det var inte alls åt det hållet. Då måste det vara hitåt fast typ... Ehm... Ja, ska det vara neråt här? Nu kommer jag till en ny avdelning gångar. Det var ganska så stor... så äh, här. Om jag får själv äh, får säga det. Så äh, vi ska se lite, vi går i pit här. Ooh, nu kommer vi till nya grejer. Åh, oh, herregud alltså. Nu är vi på ett nytt äventyr här. Här är det rött och oj, oj, oj nu är vi... Oj, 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 oj. Kolla in här. Nu ska vi se, ska man gå någonstans här? Vi har en knapp. Okej. Okay. Vad händer nu för någonting? Jag kom ner en våning. väktarnas våning, jajemen. Checkpoint! Absolut, den måste vi nog använda oss utav. Nu ska vi se lite här. Åh. Oh. Så. Kom igen! Så någonting. Vi ska hoppa in här också ska vi se om vi fixar detta. Oh, oj oj, oj. Va, Vad eh, Vad skulle jag göra här inne? Kommer jag till en ny våning nu? Okej, okay. nej. Nice. Oh! Jag trillar ner! Jag var inte beredd på det. Vad upp på den knappen? Um, nu är jag på något helt nytt ställe här. Um, det här verkar vara <laughs> bara en väg till en knapp. Vad alltså sa det här? Vad är det, för, vad är det för grejer där uppe? Du har tagit dig in i skogens i skogsväktarnas hus. Om du faller ner, gå in i Creative Mode och flyg tillbaka hit. Amen Så, De fixar TP på alla ställen men nu bara ah, om du ramlar ner här, då får du ta Creative. Alltså, det, det orkar vi inte fixa till. Nej. Okej. Okay. Eh, ska vi hoppa här eller är det tänkt? Då får vi göra det. Jipp. Yep. Rup. Ehm, um, okej. Okay. Wow. Vi ska nu hoppa längs de här. Ant vi ska nog in dit, ska vi nog. Jag tror att alla de här gångarna här är, ja, det är bara utsmycknad. Han använde en Minecraft till dekorationen. Hur ska man hoppa här på bästa sätt? Ah! Nej, det gick ju inte bra. Ska vi se om vi kan hoppa. Här kan vi hoppa. Ah! Uh! Nästan, nästan, nästan. Kom igen! Det kan man inte använda såna barrier istället här eller något sånt? Vi ska se nu. Uh, går det inte att hoppa här? Nej, det är precis att det inte går. Det borde varit någon, någon form av checkpoint i denna. Just att man måste in i Creative. Det är, det är, det är steget... Nej, det är inte bra alltså. Det är inte bra. Men uh, okej okay då. Okej okay då. Nu ska vi se. Nu hoppar vi här. Ska vi se. Oh, där fixar vi det. Och sen ner dit. Oh, då checkpointar vi den. Kom igen. Så. Okej. Okay. Då ska vi se. Nu är vi på ett nytt äventyr här. Det är lite så här olika teman i design. Det är, det är rätt så schysst faktiskt. Vi ska hoppa här igen. Är det kreativ som gäller igen här då? Det antar jag att det är. Nu ska vi se. Nej. Den är så här jättesvår att komma åt. Skulle varit en stege på den. Där fick vi. Där fick vi till och Det är lapis i taket. Lapis! Wow! Då ska vi se. Oj, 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 Nu fick vi diamond sword här. 'Difficulty Normal' Här behövs en spak. men vi ska leta upp en spak. Åh! Oh, herregud! Det var en chess där inne. Kolla! Ha! Kolla den! Så galen, han rider på en kyckling. Gud vad galen han är. Kom då. Ja, men kom då. en armé vi har. Det är bara, det är bara att bombas ut. Men spaken finns. Alltså det här är fel. Det här är ja, men så sådär kan man väl inte göra? Man kan ju inte bomba ut en miljard zombies och sen när man dör så kommer man hit. Det här, nej det här var inte bra alltså. Förlåt men det här var inte bra. Okej, okay, jag, jag får ta mig dit. Så jag klipper dit helt enkelt. Så, nu har jag tagit mig in hit här. Det blir ju så att de spanar ju zombies som bara den. Så då går ju zombiesarna själva på den och då bara blir det så många så att man kan inte röra sig och kolla nu är det massa grejer. Mina grejer här. Där har vi spaken då. Ehm, så nu kommer det spanas mer. Man skulle fått lite amor tycker jag. De fylls upp enormt där. Nu ska vi se, här behövs en spak. Jajjemen. Sådär nånting. Kolla så mycket grejer jag har här nu. Nu ska vi se. Det här behöver vi inte alltihopa. Så. Okej. Okay. Eh, vad ska vi... Vi ska nå hoppa in i det här rummet här. Dra i spaken när du rensat kistorna. Amen herregud. Måste man ta allt detta här? Nej Måste man ta... Rensa ur allt detta här. Detta är ju bara ett arbete ju. Jaha. Då får vi plocka ut allt det här guldet här då. Så, okej, okay. nu har jag tagit allt guld i de här så nu drar vi i spaken här och ser vart vi hamnar. Grattis, du klarade kartan. Men varför var man tvungen att ta alla, allt guld och... Stått så här, kämpat för att allt guld och så vart kartan klar där ändå. Nej, det, det får kartan ett minuspoäng för faktiskt. Det här var ju bara onödigt. Om det, skulle först, det skulle nog förställa skatten, men varför man skulle ta ut allting det... det vet jag inte. Men i alla fall. Eh, detta var ändå ganska helt okej okay, Det var olika teman, massa olika moment. Eh, det fanns lite bättringsområden. Eh, just det här zombie momentet. Det är kul att det är så här arena arenaformat. Men det blir lite för extremt. Eh, liksom om man... Det blir alldeles för extremt där. Eh, och så här, och just området där man skulle använda creative, att man ändå sätter en stege precis där början är. Så funkar det liksom att komma upp där, där behöver man inte gå in i creative och så vidare. Eh, lite så. Men, men utöver det så tyckte jag att det var liksom, ändå kreativt skapande. Det var liksom, ja det, det var ändå lite häftiga saker, effekter och command blocks och så. och Det är alltid kul. Eh, så ja, jag kan ändå ge denna kartan en 6 av 10 i alla fall. Så... Äh, glöm inte att gilla videon, om ni tyckte den var bra, prenumerera om ni inte redan gör det. Så får ni ha det bättre än bäst. Hejdå!